Ja, kvistjuter han ikke. Her kommer Galdro, og her skjedde han. Så den første av Hesen Råren og Færne Gångt. Og her takker de til første touchene. Vujtjenker Færne Gångt starter her. Naster Okken, Vujtjenker legger seg i åtta. Så spør han hvordan drikker han verer. Det vidt av de to menn. Men her kommer så bare Sølmonter og Jan Barter at han åner han. En er Vujtjenker den fremste, men det styttest. Og nå færre Sølmonter og Jan Barter å få Vujtjenk atter. Med en tvøra på atteren og tenter drakna neka. Ja, heser trutcher fylltjast. Vujtjenker, Jan Barter og Sølmonter. Det är Lydel och Angel Moner av Taimon och tar tredje batan är och färner en goa boss långt från Hinobavon. Tvöra batren är en halva boss långt framman fyra tint. Ja, kvar är så främst där vi som batan. Jag halte att Jan Barter hever hova lägga sig åtta. Jan Barter hever hova lägga sig åtta. Vujtjengar över hova kanske att rakna sig inte. Jan Barter nummer ett, han är stordan skoten framman fyra Sølmont. Og Sølmonter man får avera ute ved en halva boss långt etter så, framman fyr Vujtjenk. Og så er kanskje en boss långt atter til tvöra baten, og kanskje atter en etter knapplige til tint. Jan Barter, en halva boss långt, og åtta halv tje. Sølmonter hever ikke artiljane bjånen av en. Og kvært så amone mittlen Sølmont og Vujtjenk. Kanskje Vujtjenker tekker seg fram at det er sinter, men i halvtida Sølmont er den fremre av damen til hvis det er ikke en ivig om det. Og Jan Barter en halva boss langt kanskje framfor Sølmont, men jeg har vært vann av at her fyrer stittas nå, er sinter, og i smaven. Jan Barter, en stavrans god til halva boss langt framfor Sølmont. Sølmont en goa boss langt, han tver boss langt framfor Vujtjenk alt hjem. Og Vujtjenker, han gusher leser av tvöra baten, og tvöra baten leser av tinte. Og her støvan akkattla opprøyt framme i åttanon. Det Sølmont ligger av halvån Jan Barter. Men det vil jeg si at det måneden ikke større enn så enn at det kan etnast få tidsje digase og få jaune hette her utdatter som av måneden. Men her vi en snøkk holdbass langt av måneden og atlan veien av kattla etter der første 100 meter til så. Og vi narskast, ja vi må, det holdt malet med å rekke vi nå. Vi ser ikke et 400 meter skjelte, vi narskast høy. I alt det er hva landjast nå. Jan Barter Øtjer, han tre kvart pass langt framme for Sølmont. Og akkurat kvetter Amon er etter etter mittelen Hinar. Nå ligger vi det sinter framme for det, men i alt det er hva vel og vilja lest i mittelen Sølmont og Vujtjenk. Og ta sammen mittelen Vujtjenk og Tvørabaten. Og etter mittelen Tvørabaten og Tint. Han det är nog så fitta mån i halvtiden mittlen som manningarna, men det är tvär nog så jävna manningar som vi söker mittel där främst. Det har varit det näka månen nu. Tog att det lunchest fram i åttanon. Jan Barter för ontan Sølmonte. Han är laser av honom nu. Och det är reisande gott och väl läst mittlen Sølmont och Vujtjenk. Här månne vara när tvär går tvär på slång till Ramon och Gossier. Och att det tar sig hemma att rätta till tvöra botten och uppåter Majra från honom att det till tint. Vi är här under kajen nu, vid Kipasmina. Och 300 meter är det efter Amal. Och det är en gav boss långt av Mone. Mittlen nummer 1 och 2. Jan Barter och 8. Ena boss långt framför Sølmont. Sølmont är en av tvär. Trutjar boss långt är framför Vujtjenk. Och tar samma till tvörabaten och att ta samma till tint. Så man har varit 100 meter till, nej, till min till Marinsson. Vi kommer, det är så 200 meter skjälte, så kör vi här under Kivas smygebyggningen som är mest. Och nej, det är bra det stannar inte. Det är hentan här gåa boss långt en amone. Så det är lukt till att det är värre kanske inte det att Sølmonter Gjernäcka vid Jan Bart. Och vad är 200 meter efter och då skulle vi inte vara så outgörd än. Det kan hända näkva efter 200 meter. Men
Det ser ut til at det ikke større sprøyting av vi her. Jan Barter varveiter disse her laslene, disse her gode bosslangtene som han framfor Sølmont. Og fra Sølmont til atter til Vujtjink støttes det ikke. Og det gjør det heller ikke at det etter midten hina baten her. Så for å være 100 meter etter av mål, og til framvis en bosslangt av Måne. Jan Barter og Atta, en av bosslangt framfor Sølmont. Og så kommer vi inn av kajerna her, og nu kan ska tekra styttast. Nu halter jag Sølmont i fjärra. Han tekar sig fram av Jan Barth. Han är kommit nästan fram av halvan Jan Barth. Vi tar 45 meter efter mål. Nu är spänningen kommit nu. Nu får Sølmont att gänka av Alvarant. Han styttast och styttast och styttast. Han ständer i halvan skoten och nu har 40 meter efter mål. Och nu konkurs Sølmont. Sølmont lägger Jan Barth att tromsa. Han tekar han igenom rymmar sporste sig ut till. Han är omån och någon. Nu närskas vi mål någon. Jag vant att han vill utan främre att han. En ultan sporste här från Sølmont. Nu får det att köta fyrda men tar vi att se det igen. Sølmont vann. Och så blir det Vujtjinkur. Han tog en rymmarsport och kom in i kajen här. Det var 100 meter efter och han rann öjligt. Han åter sig här hela bosslångtena upp efter 100 meter. Och vann och en äckligt. Ja, det var lite månader att ta för ju malen. Vujtjinkur kommer in i malen som nummer 3. Nu kommer tvöra batteren. Och attan och han kommer så tyntor. Så häser här attar och batan är tajr. Ganska särlig här så bara attaste. Tajr. Utan att min. Tajr har vi inte varit sån här på batan också. Och är de här vi fyra. Fyra är vi. Och inte tog där alla blöda färgmästare jag är också. Ganska vitt. Plea lät alla batan är färra mål. Arn vi färra senaka. Och lät dem bara täcka sålt på en fist. Och i utan sörsta batan är kommen. Av mål. Jag har alltid detta för att tjata för ett intill. Det är utläggande här, men nu kommer det normal. Här sitter han, ja. Ja, så här var inte stora månader, men det var Sølmontur var sagt han som världen främre igen. Ja, tack var Sølmontur tja Kaprarfällan och NSOI som vann sexmannafars råren tja kvinnon av fjärra sänd i Askala. Jan Bardur var nummer 2, Vujtjinkur ur havn nummer 3, tvöra baten 4 och Tintur tja Kaprarfällan och Tintur blev nummer 5. Kvosse tatt det var i midtelen, eller stått det var i midtelen Sølmont og Jambard. Det var vent i atter vi, så kjøst vi klar vi tog noen, men jo, det var ikke større måneder da. Ja, men Ludvig, jeg holder meg ned avskrivene her, men det var en øyelig spørsmål han kom vi her. Ja, jeg får i bare stå i om hvit, vær og skøyver, og jeg halte ikke, at kanskje skiparen, jeg halte ikke vi var og skøyver, ja. Jag har inte. Alltså i alla jag säger att du säger att det 200 meter efter den och här just och så att jag vill mig så där och här just och det var läst med båten där. Ja. Och så var det att tabla vi över 100 meter efter men så kom en enda sportstur och välte näka. Ja. Ordeliga. Och ta kan gänga kött. Det skulle man säga att det. Nej, hade ser man omkant. Nej. Hade ser man omkant. Så ja, jag vet inte. Är rättliga tidsna bolle att Sølmont skulle komma vi här enda sportstur nu och og komma fram om Jampart og jeg satt og fundera iver at vi får ha et ekvillian i Auundersant og Ær her og Jampart for å vinna Bors og Sølmont men vi kom nå her og styr man synte skyver jeg tykker vi tog ikke ordentlig enn vi da styr man skyver til helte kjiparen helte ikke og jeg halte til å vite at Sølmont og Jack bare så vel særstekle vel med å drenda noen til å løde herste ut og men til å kjøtta Jampart for fram om alle baten her og jeg snar Vujtjinkur til noen baten fra Samuel Hansen forresten i han har gjør han var också väl vid i början men tar vi ju så här så bara han och jag tycker vi har snatt till rättligen väl omrande för kappingen att det blev som det blev i hösten urslit någon och idé. Ja. Ja ja, här och ju var det hata för det var spännande det här kommande stämnar. Här så bara han så gjorde Lars Sommer Jauner att ta vidare en öle tåan och går i mitten här så på och när vi hinner klara att blanda sig på i täffer tvina visa. Ja. Så blir det ju väl. Ja, her allmänna urslutet tja, sex manna förrån vid kvinnon av fjärra stämne. Nummer 8 och vinnare, Sølmontur tja Kaprarfällan NSOI, vid tugene 6-0-2-4-3. Nummer 2, Jan Bardur tja Rörarfällan och Knörri i Havn, vid tugene 6-0-4-0-0. Så då är det, ja, halvt annan sekundumittlen, hesa på här, batan här, tattar förrån om allstrykna.
Nummer 3, Vikingur ur havn, vi tog inn 6, 18, 2 og 30. Nummer 4, Tvörabatren, og nummer 5, Batren som øyde Tintur, og det er Aurafella i Tintur som øyde han, og det er Fella i Este kommune. Det var altså Sølmundur som vann 6 mann av farsrøren til kvinnen. Ja, jeg kan legge et fært, sånn at ta i hvit tosa om tøyer, og det medvinder i det. Så råd er mer enn en høyla minutt, 17 enn hver til meter her fra 2016. Og det er mest så til at jeg kunne regjere så. Her i hova er at det er månande langere at rekva i det enn hver til er vi har noen låt i ondann. Ja, ja. Ja, og så tog han ska spela en sang. Nu vann Sølmundur, og det er henne. Jeg tar nesten ikke å si. Jeg må bare for frikilt si, jeg gliver. Det er bare for å fornærme at lukker mye skal si det her, og det er skal, og det er lukker som hvit, det er vel øyne hvis du sier at batteren er herfra. NSOI vann til Øssør Gjørsvel. Vi vil klare om en løt i her vi neste år, filmene for kvinner. Ja, takk for det her. Og, men her er det så happy at Sølmundur hever som bator sin egna sang. Så han ligger fremst for at jeg spiller. Og en sanger fra 2006, Thomas Eivind Hansen, er han som synger. Show that.